María, ya. Tillbaka till vår kanal. Idag har vi gäster här, eller hur Linus? Ja. Ja, det är Ida. Hej. Ella. Hej. Lia. Och idag ska vi åka till Leos lekland. Det här är väldigt roligt tydligen. Kör vi. Akta, klara. Färdiga, kör. Jag kommer sätta mig här. Ella. Ja, klara. Filma mig. Färdiga. Kör. Ja, det var bäst. Men nu ska vi gå till surfmåtarna. Ja. Och hon, var försvann Ella? Den här. Kom. Ja. Ida ska visa några saker. Va? Ska jag? Ja. Okej. Vad vill ni? Bara kör något, Ida. Den var bra, Ida. Nu ska vi visa vad vi har haft för fika och så. Det vi har lekt. Jag har den här. Alright, någonting. Och så dricka är O'boy. Vad har du, Ida? Jag har Cola Zero och Tiktok. Ella? Jag har Magnum och Fanta. Lina? Jag har en Oreo och Fanta Exotic. Jag har Fanta och min... Och vad har du, pappa? Jag har... Ja. Vad heter det? Nu ska vi få äta i fred, så vi ses. Hej allihopa. Och idag så ska vi göra drawing challenge. Och vi har Ida, Lia och Moa. Ja, alla kan det. Moa sa du? Nej, jag sa Moa. Så det är så här, en kommer börja. Jag börjar sen Ida sen Lia. Och då är det så här. Jag börjar ta en lapp, Men nej, inte nu. Nej, men jag bara visar. Jag börjar ta typ en lapp här bara. Men du får inte veckla upp. Ska vi se vad det är typ. Ifall det är typ en tallrik, då ska vi måla en tallrik. Okej. Okay. Nu ska vi blanda. Nu är det jag väljer från den här. Oj. Det är bara 4 gram i väg. Men tänk så här, man behöver göra något stort då kan man använda de här. Halloween-body. Klara, färdiga, kör! Jag börjar då. Vad är det för någonting? Det här är en choklad. Okej, min är en pumpa. Body. Och min är små lila pumpor, Halloween-godis. Ja. Nu, nästa, Linn. Ja. Ja. Blommor. Okay. Men man skulle göra en blomma i vasen. Ja, men... Och där. En blomma, där. En... Fum. Där är den. Min fina blomma. Då är det jag. Katt. Klara.
färga själv. Här är den. Ja, det var alla lappar.